Andersson! Och vilken räddning som han kom upp på den sillen, Per. Klockren nick utav Oman Persson. Ja, vi börjar med veckans räddningar. Först ut Gais-målvakten Henry Sillanpää som avstyrde Robert Oman Perssons försök. Och nämnde Sillanpää, han hade fullt upp mot AIK på Råsunda. Daniel Gustafsson prövade lyckan flera gånger, men Sillanpää stod i vägen varje gång. Dwayne Miller såg till att Daniel Nilsson får vänta ytterligare en tid på sitt första mål. Det är inte långt borta här. En fin träff från mittfältaren Nilsson som försöker skruva in den i närmsta krysset. Men Dwayne Miller sträcker sig och gör sig lång. På sjunde plats får Jonas Lantto på en bra träff. Men Jonas Sandqvist står i vägen. Bra tryck i det skottet. Bra räddning också från Sandqvist. Häckens Kristoffer Källqvist sattes ordentligt på proven när Stefan Ishizaki drog igång en snabb kontring. Källqvist. Ja, här händer det saker. Kristoffer Källqvist med ett fint ingripande i Häckenmålet. Kevin Stur Ellegård fick en lyckad start i Allsvenskan. Han höll tätt i toppmötet med Häcken. Vilken räddning av Kevin Stur Ellegård. Dansken som här gör allsvensk debut för Elfsborg. Örebros Andreas Haddad prövade Mattias Hugosson flera gånger i bottenmötet. Det där är matchens så här långt bästa målchans. Vandberg till Haddad. Bra räddning i Hugosson. Och de möts igen här på plats tre. Och Hugosson, han fortsätter göra livet surt för Sixten Boströms mannar. Vilken parad av Hugosson! Det är en makalös räddning av Mattias Hugosson. Ajarna på djupet nu. Här kommer Peter IJ som får chansen. Och räddning av Stamatopoulos. Vilken chans för Peter IJ. Ja, IJ fick fritt fram, men Kyriakos Stamatopoulos läste den lobben perfekt. Men vilken räddning också, Stamatopoulos. Det är basketblock. Aspi ställer mot Dahlberg. Vidare mot honom! Och vilken räddning! Ifrån Sandqvist. Veckans snabbaste reflexer tillhör Örebros Jonas Sandqvist. Jakob Orlov fick bita i konstgräset. Två gånger Mattias delar fjärde platsen. Båda har hållit nollan fyra matcher. Och det är fortfarande jämnt i toppen. Elfsborgs Kenneth Höje, Häckens Kristoffer Källqvist och Malmös Johan Dahlin. Samtliga har nollat motståndarlaget fem gånger. Och istället Daniel Nordmark till Sören. Sörens skott! Daniel Nordmarks fina genomskärare först ut i veckans passningar. Dominic Chatto. Ja, Dominic Chatto får läget för Häcken. René Makondele och Dominic Chatto tog sig elegant igenom Elfsborgs försvaret. Ett Malmöanfall på plats åtta. Insticket, elegant. Larssons löpning, perfekt tajmad. Ivo Pekalski till Daniel Larsson, men inte mer än nära. Gustafsson. Ja, IJ! Ja, Marcus Gustafsson hittade Peter IJ mitt mellan två AIK-are. Fin boll från Jonsson fram till Kevin Walker. Ska det komma mer? Eklund! Två fina passningar i det här anfallet. Först Fredrik Jonsson och sen Kevin Walker. Tack så för Stefan Ishizaki. Att han kan slå grymma passningar är ju ingen hemlighet. Och den här långbollen gav Viktor Claesson fritt fram. Ajarna på djupet nu. Här kommer Peter IJ som får chansen. Och räddning av Stamatopoulos. Ja, Ruben Ajarna hittade Peter IJ med en perfekt passning.
avslutet inte lika vasst. Johansson. Joel Allansson. Perfekt löpning. Här kommer Allansson och här kommer Ritton. Jakob Johanssons långboll rönte ett bättre öde. Joel Allansson tackade och tog emot. Här läge för Sundsvall. Roger Risholt mot Johan Eklund. Vilken passning av norrmannen. Sundsvalls trion Skulason, Risholt och Eklund bjöd på veckans kyligaste anfall. Vi på topplistan uppmuntrar artisteri. Och det bjöd verkligen Astrid Ajdarevic på mot Åtvidaberg. Veckans solklara etta. Simon Törner är en av 9 spelare med 3 målgivande passningar. René Makondele är ensam med 4. Och nu är 3 spelare i delad ledning. Jiloan Hamad, Martin Eriksson och Christian Bergström. Alla har de 5 gånger var spelat fram en målgörare. Mei Malango är först ut när vi summerar veckans bästa brytningar. Och Malango blir liggande efter att ha gjort ännu en sån där viktig brytning för Helsingborg. På plats nummer 4 hittar vi Haris Radetinac som skickade både boll och Yusuf Saleh av planen. Det var ju en helt korrekt brytning, men så krokar de ihop och då flyger Saleh ut på asfalten. Det är inte helt skönt i den. Imad Khalili är på väg rakt mot mål, men då dyker Jesper Arvidsson upp och så var den chansen bort. Veckans 2 är Helsingborgs Erik Wahlstedt som både använder benen och huvudet på ett lite annorlunda sätt. En fin glidtackning av Erik Wahlstedt som stoppar Djurgården. Vad fint, Wahlstedt lägger sig, nickar, underbart. Tobias Hussein sprintade loss, men Arajuri gav sig inte. Och så bra han kommer tillbaka in i situationen. Arajuri. Hussein hade en meter. Men Arajuri kom i kapp. Vi inleder med att utnämna veckans värsta medspelare, Haris Skenderovic. Och så kommer skottet långt efter signal på egen spelare. Aganovic som täcker den bollen med någonting som man absolut inte vill täcka bollen med. På fjärde plats Tobias Sana som verkligen ville ha en varning. Någon annan förklaring är svårt att hitta. Det var nog det tydligaste den här allsvenska säsongen, tror jag. Ja, och det är tredje varningen och den är så onödig som man, jag vet inte vad man ska säga. Salomonsson, frispark, det är varning, Israelsson. Ja, Erik Israelsson, veckans 3:a, med en alldeles för sen glidtackling på Emil Salomonsson. Gult fick även Ivo Pekalski efter tacklingen på Johan Eklund. En tuff, brysk tackling från Ivo Pekalski på Johan Eklund. Kommer sent in och med sulorna uppåt. Men veckans 1:a spelar i Häcken och heter Tom Söderberg. Frispark för Elfsborg när Söderberg kommer sent in i duellen med Stefan Ishizaki. Robert Åman Persson, Robert Lundström och Haris Skenderovic har en liten femvarningsklubb. Tobias Gran har tagit ett steg upp och delar ledningen i busligan tillsammans med Djurgårdens Daniel Sjölund. De båda ståtar med 6 varningar vardera. Erik Johansson, vad gör du? Han nickar hemma, han missar och det är mål! Ja, det här var en vecka med många märkliga missar. Guys, Erik Johansson stod för en av dem som sved allra mest. Både för honom själv och för hans guys.
som nu ligger på nedflyttningsplats. Och det går mot Vaiho, det är mål! Ja, även Djurgårdsmålvakten Tommy Vaiho hade anledning att skämmas. Och det gäller även hela BK Häcken. Inte en enda spelare hade lust att sträcka ut ett litet ben och stoppa Stefan Ishizakis mesiga frispark som gick hela vägen rätt i mål. Och där kommer det nick som är strax utanför! Ja, Astrid Ajdarevic bjöd på den ena sevärdheten efter den andra. Det gjorde inte medspelarna. Astrid Ajdarevic! Och här kommer... Ja, det är oerhört nära Bobby Friberg da Cruz. Och både han och Janne Andersson tar sig för huvudet och säger hur kan jag missa i det läget? Man kan förstå om Ajdarevic blev frustrerad. Först brände Thorvaldsson och sen Friberg da Cruz. Antonen med inlägg. Och Zayed drar till för allt vad han är värd. Gustafsson. Inspelet kommer. Borges är där! Och Lundberg är där! Ja, även Viktor Lundberg lyckades bränna upp ett mål. Till sist veckans favoritsekvens. Mohamed Alekan ramlar. Lasse Nilsson friläge. Lasse Nilsson! Och det är gult kort för filmning. Ja, en snubbelpelle och en riktigt dålig filmning. Ja, det är nästan bättre än på film det här. Vi inleder veckans snyggaste mål med Kalmars kvittering på Gamla Ullevi. Vi ska se vad Dios kan hitta på. Han hittar McDonald. McDonald. Här kommer McDonald. Han gör mål! Har ni sett? McDonald kvitterar! Och var kom det ifrån? McDonald har gjort sitt andra mål den här allsvenska säsongen. Pappa Diouf var det som snodde åt sig bollen efter en misslyckad utspark och hittade snabbe Jonathan McDonald. På nionde plats det sista av fyra mål i Östgöta derby. Mattias Mete fick sista ordet. Mattias Mete kommer lite fel men får ändå med sig bollen. Mattias Mete, 2-2! Åtvidaberg läktaren fullständigt exploderar. Ur en mycket, mycket liten vinkel så lyckas han trottla in det målet bakom David Nilsson. Ja, Brian Spann fixade Djurgårdens femte raka 1-1 match. Vilken imponerande spänst. Titta närmare på det här jämfota upphoppet. Det är bra höjd på det. Det är bra kraft i nicken och placering likaså. Men Josef Baspo måste i den här situationen söka upp kropp på Spann och trycka honom åt sidan så inte kvaliteten i nicken blir lika bra. Inlägget från Petter Nyman Mikkelsen inte snett inåt bak den här gången, men leder det fram till mål, så vem klagar på det? Men häftigt häng och läcker nick. Inte ens Per Hansson på dit. Veckans sjua är ett mål som i alla fall en stund såg ut att ge tabelljumbon en poäng. Gran i mål! Tobias Gran kvitterar för Örebro! Tobias Gran, som varit så grinig de senaste minuterna. Den här nyper han dit 1-1 för Örebro. Holmberg missar bollen, men Gran trycker in den. På sjätte plats, Gävles mästermålskytt Jakob Orlov. Lantto lägger in mot Orlov! Och då kommer ett mål för Gävle! Då gör han mål, Jakob Orlov! Och då gör han sitt fjärde mål för säsongen.
Och det är 21:a i Allsvenskan för Gävle. Och med det så är han historisk. På femte plats, ett fint Norrköpingsanfall som avslutas av en succéinhoppare. In just till Lyman! Vilket jättesuccébyte! Han är inte inne på plan i mer än 20 sekunder, grabben! Ja du, Janne Andersson. Snacka om fingerspetsgefyr när man plockar in Kristoffer Nyman i den 79:e matchminuten. 2-1 för IFK Norrköping. Veckans fyra hittar vi i Göteborg. Johansson, Joel Allansson. Perfekt löpning, här kommer Allansson och här kommer 1-0! Joel Allansson! Ja, Joel Allansson såg till att det jublades på Gamla Ullevi när han gav blåvitt ledningen mot Kalmar. Jakob Johansson var det som tittade upp och hittade Allansson som ju avslutade perfekt. Passningen är lysande, Jakob Johansson. Mottagningen är bra. Avslutet är så enkelt. Vi förflyttar oss till Sundsvall för veckans trea. Här läge för Sundsvall. Roger Rissholm mot Johan Eklund. Det är mål för Sundsvall och det är hemmalaget som tar ledningen. Ja, ett riktigt vackert anfall av Giffarna som avslutades av Johan Eklund. Skickligt framspelat av Roger Rissholm. Titta på den avvägningen. Vilken passning av norrmannen. Ja, det är ju Rogers mål helt och hållet. Han gör riktigt bra och kommer fint i djupet. Sen vänder han bara över den och där är öppet mål, så det är bara lägga in. Veckans tvåa är ett lika snyggt som viktigt mål där Gävles Erik Larsson mycket väl kan ha bombat Örebro rätt ner i Superettan. Jonas Lanto vänder inåt. Lyfter mot Orlov och här kommer Larsson och han kommer 2-1. Erik Larsson gör 2-1 för hemmalaget. Och vilken fullträff av inhopparen. Det är en fin passning av Lant och jag ser att Orlov springer ner med han offside, så jag skriker åt honom att jag tar den och jag har den satt fin. Visst var Larssons volleykanon vacker, men veckans etta är ändå Astrid Ajdarevic. Han bjöd på mycket tittgodis mot Åtvidaberg, men framförallt bjöd han på det här läckra målet. Fast Astrid Ajdarevic gör det där väldigt bra! Och kvitterar till 1-1 i den 26:e matchminuten. Astrid Ajdarevic stod väldigt stilla, plockade ner den här bollen. Här halkar Daniel Hallingström och det är det som gör att utrymmet ges för Astrid Ajdarevic. Där ser vi hur Hallingström halkar till. En fin individuell prestation utav Astrid Ajdarevic. Abiola Dauda är en av 7 spelare som gjort 5 mål. Ensam på fjärde platsen Stefan Ishizaki. Åtvidabergs Viktor Prodell är uppe i 7 fullträffar och René Makondel är fortfarande 2 med 8. Och ohotad kvar i toppen, Häckens Majid Warris, 12 mål på lika många omgångar. Helsingborg första anhalt i veckans dribblingar. Med Malango så flyter fram på Malangovis och bara rinner iväg. Ja, det är en rätt bra beskrivning. Det ser ju så enkelt ut när Malango glider fram mellan djurgårdarna. Och Rashid kommer lång. Och Rashid kommer väldigt lång. Mer Helsingborg. Rashid Boasan vill ju inte vara sämre han.
Dajdarevic gör det där väldigt bra! Ja, veckans artist utan tvekan, Astrid Ajdarevic. Kommer han förbi engelsmannen? Ja, det gör han. På ett väldigt snyggt sätt dessutom. Veckans mest bortgjorda, Callum Hanks. Men etta, det är Häckens bolltrollare René Makkondele. Ja, titta på Makkondeles dragningar. Läcket av René Makkondele. Ja, Makkondele är ofta med på just den här listan. Denna veckan är inget undantag.